När Uppståndelsekapellet på Norra kyrkogården i Värnamo invigdes den 1 juni 1958 gick det under namnet Värnamo kapellkrematorium. Och det var en ganska lång process innan kapellet kom att byggas. Redan hösten 1938 beslöt kyrkorådet att utreda frågan om att bygga ett nytt begravningskapell och krematorium på Norra kyrkogården. I augusti året efter fick arkitekt Adolf Wiman i Växjö i uppdrag att komma med förslag på ombyggnad av det befintliga kapellet. Efter att hans förslag förkastats införskaffades nya förslag från arkitekterna Rolf Hagerstrand och Birger Lindberg i Stockholm, som idag framförallt är ihågkomna för ett stort antal sport och simhallar. 1944 var frågan tillbaka hos Adolf Wiman som då fick i uppdrag att rita ett helt nytt krematorium. Hans förslag antogs hösten 1945, men Kungliga Byggnadsstyrelsen ville ha vissa bearbetningar men då var arkitekt Wiman inte längre i livet. Wimans plötsliga bortgång gjorde att projektet avstannade något år, och 1948 gick sedan uppdraget att rita krematoriet till den då nytillträdde stadsarkitekten i Värnamo, Hugo Bolkner. Hugo Bolkner som var född i Värnamo hade tidigare varit först biträdande stadsarkitekt i Karlskrona och sedan länsarkitektassistent i Mariestad innan han återvände till hemstaden där han kom att verka som stadsarkitekt fram till pensioneringen 1968. Bolkner föreslog att kapellet skulle placeras utanför den egentliga kyrkogården. 1954 godkände kyrkorådet förslaget och två år senare, 30 år efter att förslaget på ett nytt kapell framförts, kunde arbetena påbörjas. Den östra väggen i ceremonihallen domineras av en monumental målning skapad av den Ljungbyfödde och stundtals kontroversiella konstnären Sven Ljungberg. Han finns representerad inte bara i ett flertal kyrkor utan även bland annat på Nationalmuseum, Moderna Museet och Göteborgs Konstmuseum samt på Pyöski-museet i Moskva. Fresken här i Uppståndelsekapellet skildrar människor i glädje och sorg på deras livsvandring. En Kristusgestalt kröner kompositionen och för att ge ljus åt målningen har ett par trekantiga takfönster infogats i anslutning till taknocken. Kapellets digitala orgel är av märket Allen, tillverkad i Pennsylvania, USA. Företaget som har funnits sedan 1939 räknas som världens största tillverkare av digitalorglar. De koniska takarmaturerna kommer från Hans-Agne Jakobsson i Markaryd. Kolmattan är skapad av Barbro Nilsson och kommer från Märta Mås Fjätteström AB. Altarsilvret är gjort av guldsmed Birger Haglund. Och i väntrummet finns möbler designade av Bruno Mattsson. När kapellets arkitekt Hugo Bolkner dog 1984 fick han sin sista viloplats helt nära kapellet.